Har du fått fågelskit på bilacken och är rädd för att det ska ge frätskador, då ska du göra så här. 1. Ta bort det så snabbt som möjligt. 2. Använd inte något hårt eller torrt papper för att torka bort det. Det ger skador i klarlacken. Tro mig, jag har begått det misstaget. 3. Använd det här tipset så behöver du inga medel, det kostar ingenting och det går superenkelt att få superbra resultat. Ah, det är sommar, det är sol, det är semester. Det här är en helt fantastisk tid på året. Men ironiskt nog är det också en totalt horribel kombination för din bil och din billack. I alla fall om du har skitnödiga fåglar i närheten. Står man som jag parkerad under ett par vackra träd här, så är det nämligen bara en tidsfråga innan man har inte en utan flera fågelskitar på bilen. Det inte bara ser för jävligt ut, det är också direkt skadligt för din billack. Innan jag förklarar varför så är fallet och hur du superenkelt och kostnadsfritt tar bort fågelskiten innan den gör skada, så tycker jag att du lika enkelt och kostnadsfritt kan ge den här videon en tumme upp och prenumerera på kanalen för mer bilvårdsvideos. Missa inte heller att se slutet på videon, för där förklarar jag hur du kan göra för att skydda bilen innan den får fågelskit på sig. Men vi börjar med den positiva nyheten, och det är att du aldrig kommer att bli nerkissad av en fågel. Fåglar kissar nämligen inte. De har inte ens en urinblåsa. Men här är också det stora problemet. För fåglar omvandlar nämligen sina slaggprodukter till urinsyra istället och skickar ut det med sitt bajs. Det är därför fågelbajs också är till viss del vitt. Och urinsyra är surt och frätande nog att på egen hand skapa brännskador, frätskador på din billack. Men tyvärr så blir det ännu värre än så. Fågelbajs innehåller nämligen andra kemikalier och enzymer som gör att den här kemiska reaktionen på din billack förvärras. Och som grädde på fågelbajset så blir den här kemiska reaktionen ännu värre av solens UV-strålar och värmen från solen. Så det värsta du kan göra för din bil är att få den fågelnedbajsad och sen har den stående i solen. Får det marinera tillräckligt länge där på lacken, så kan det bli så pass allvarliga frätskador att det går igenom hela klarlacken. Men nu när du vet varför fågelbajs är så jäkla illa för din billack, är det äntligen dags att gå igenom hur du nästan magiskt kan få bort fågelbajset. Och ironiskt nog så är det med hjälp av värme, närmare bestämt kokande vatten. Så här enkelt gör du för att få bort fågelskit från bilen kostnadsfritt och utan att du skadar lacken. Du börjar med att koka upp vatten. På spisen, i mikron eller en öppen eld, det spelar ingen roll. Bär det heta vattnet försiktigt till bilen, sikta in och häll det över fågelskiten. Förhoppningsvis löser du upp det mesta av bajset direkt. Blir det kvar rester på lacken, så torkar du bort det försiktigt med en fuktad trasa, våtservett eller mikrofiberduk, så att du inte lämnar repor i lacken. Voila! Sen har du förhoppningsvis ett lika perfekt resultat som jag fick. Inga frätskador eller repor på lacken och en borttrollad fågelskit. Det här funkar orimligt bra även på inbrända fläckar i lacken. Här bak hade jag en frätskada från en fågelskit som hade legat i några dagar. Och bara rent varmt vatten efteråt tog bort den. Som ni ser så hann jag skapa lite repor i lacken för att jag gick på med lite papper och trodde det var blött. Så ett superenkelt och effektivt tips för att ta bort fågelbajs. Har du några egna smarta bilvårdstips, får du jättegärna skriva det i kommentarerna och se till givetvis att gilla den här videon och prenumerera på kanalen om du vill se mer såna här videos om bilvård och roliga bilar i allmänhet. Och så kommer vi då till sista punkten i den här videon. Hur ska du göra för att undvika fågelskit på det stora hela, eller i alla fall skadorna av det? Första är ju såklart det bästa, om du kan få fåglarna att inte skita på din bil. Så börja med att försöka parkera på ställen där fåglar inte tenderar att bajsa. Under träd, lyktstolpar, det är så här typiskt dåliga platser. Det du i övrigt kan göra är att skydda din lack.
Lägg på ett keramiskt lackskydd, vax eller någon form av till och med ett PPF, paint protection film eller folie. Eller om du är riktigt seriös, kanske till och med ett biltäcke när du har bilen stående. Antingen fixar du det här själv hemma i garaget, eller så gör du som jag, åker till någon som faktiskt verkligen vet vad de sysslar med. Så jag har stuckit till Dry Ice District här i Malmö och Martin som kommer hjälpa mig med det här. Och ja, då ser jag även till att han kanske kan hjälpa mig med de här reporna som jag orsakade när jag försöker ta bort fågelbajset utan den här kokande vattenmetoden som sen löste problemet. Så där, Martin löste biffen. Det ser helt perfekt ut. Reporna är borta, det är nypolerat. Nu har vi bara ett problem. Den här delen av bilen ser ju jäkligt mycket bättre ut än resten av bilen. Så att vi får väl helt enkelt åka hit igen och göra en hel polering. Kanske lägga på ett lackskydd. Och alltså, om du undrar varför jag är sugen på ett lackskydd, så du kan ju se någon av de här videosen så kanske du förstår varför jag behöver skydda den här bilen lite bättre. Vi ses i nästa video. Ha det bäst. Ciao.